de gamla pajsare. Det var väl roligt att ses. Du blev snarast någon sorts snajsare i pjäxor och ut i röd keps. Tänk om istället du var kirurg i galoscher och röd BH. Då skulle du jobba som en helig liturg och sjunga blott hej och hå. Tänk om istället kines du var i badbyxor och ut i kjol. Då hade du säkert gått in på stad i klädden basfiol. Nej, bättre kunde du väl ha ditt haft om du var indisk chaufför och bara druckit ett glas med saft och pilsner och lite smör. Eller tänk om du varit en skojare stor med hårfoten ut i spagat och badkar till foten som liknade skor och egen hembränd parat. Eller tänk om du var en statsminister med hirskägg och makatar. Då hade du hamnat ut i kvister och ej kunnat spela gitarr. Tänk om du varit en biskopstol med tänder av stål eller någon slags porslin som hela tiden gick ring och svor och spelade mandolin. Åter hej min gamle vän, du går i smygande vals ut i moll. Allt blir nu bara till hjärtesår ifall du vill sparka boll.